Årets värdefulla förening presenteras av Eskilstuna Energi och Miljö. De nominerade är Nyköpings Kampsportklubb, en ung klubb som startade år 2000. Flera av medlemmarna har tagit SM-medaljer. Klubben erbjuder ett stort antal möjligheter till träning inom kampsport, bland annat brottning, brasiliansk jiu-jitsu, MMA och thai-boxning. Sommarträning hålls varje år för alla intresserade, gammal som ung. En familjär och inkluderande känsla kännetecknar föreningen. Ett gott bemötande av varandra är en grundvärdering i klubben, vilket många medlemmar vittnar om. Vingåkers idrottsförening. Föreningen är mer än 100 år gammal, men med ett nytänkande och anpassning till behoven i dagens samhälle. De arbetar dagligen med integration och allas rätt att vara med. Tränarna lär barnen gemenskap, respekt och hjälper dem att stärka sitt självförtroende genom stöttning, kloka ord och nolltolerans av dåligt beteende mot varandra. Det viktiga är inte hur många matcher de vinner, utan det är det där lilla extra som betyder något, som när barnen slänger iväg ett par stöttande ord när en kompis tappar glöden. Klappen på axeln när motståndarlagen känns extra tuffa. Glädjeskriken och kramarna när en boll går in i mål. KIF Basket Katrineholm arbetar aktivt med att leda som de lär. De vill ha med så många som möjligt så länge som möjligt. Integration är en självklar del i föreningen, men detta arbete ingår i värderingsarbetet. De äldre ungdomarna och A-laget tränar ibland tillsammans och spelar sina matcher i en stor hall. Föreningen har sökt samarbete med andra basketföreningar i länet och också fått till ett utbyte av ledare. Även mycket meriterade ledare som tillför klubbarna mycket kompetens.